Låt mig börja med min enkla och breda definition av ordet pedagogik. Det kan sägas handla om sånt som hör till uppfostran, undervisning och utbildning. Mer specifikt så handlar det om erfarenheter och metoder som diskuteras och används i de här sammanhangen. Det finns två sätt att använda ordet pedagogik. Dels i vardagen dels i akademiska sammanhang på högskolor och universitet. Den vardagliga användningen av ordet pedagogik innebär individers och gruppers diskussioner och försök att förstå uppfostran, undervisning och utbildning. Det handlar ofta om enskilda händelser eller fenomen, exempelvis en pedagogisk person det vill säga någon som är duktig på att lära ut saker, exempelvis en skicklig bilskollärare. Ett annat vardagligt exempel kan vara en text eller en figur som uppfattas som pedagogisk. Man pratar då om en specifik illustration eller en steg-för-steg-beskrivning i en instruktionsbok som fungerar bra och verkligen lär ut hur man ska utföra något. Dock, det här handlar om specifika tillfällen och det genererar ingen allmän eller bestående teori som kan vara till nytta för fler än de som direkt berörs. Den vetenskapliga användningen av ordet pedagogik, å andra sidan, innebär forskning om uppfostran, undervisning och utbildning som resulterar i teorier, modeller och begrepp som är generella och till nytta för många. Forskarna kan kan vara inspirerade av enskilda händelser i vardagen, men genom upprepade studier och omfattande reflektion så drar de slutsatser som är av allmänt intresse. Jag skulle vilja säga att Det finns tre olika typer av pedagogisk forskning. För det första så har vi den mer eller mindre fria grundforskningen. och För det andra så har vi en mer samhällsnyttig pedagogisk forskning och för det tredje, en typ av forskning som är fokuserad och stöttar och utvecklar läraryrket och skolväsendet. Den pedagogiska grundforskningen har sällan specifika eller praktiska mål. Det handlar istället om ett förutsättningslöst sökande efter förut okända mönster och resultat i syfte att utveckla befintliga teorier och begrepp eller skapa nya ett exempel kan vara en allmän studie om vad som kännetecknar uppskattade instruktörer. Forskarna väljer då att studera exempelvis biskolärare. Det övergripande syftet här blir då att skapa ny kunskap om vad som kännetecknar erkänt duktiga och framgångsrika instruktörer. Och denna forskning sker då utan krav på att studiens resultat måste vara till direkt nytta för denna specifika bransch eller yrkeskår. Den samhällsnyttiga pedagogiska forskningen har mer bestämda mål och strävar efter att förbättra sånt som är till nytta för landet. Det kan vara forskning om för samhället strategiskt viktiga grupper eller organisationer som ligger till grund för planering och utveckling. Ett exempel på sådan forskning kan vara en studie vars syfte är att utvärdera en politiskt finansierad investering för att skapa bättre undervisning vid landets polisskolor. Denna utvärdering har då som uttalat mål att skapa pedagogiska rekommendationer för denna samhällsviktiga funktion. Den utbildningsvetenskapliga pedagogiska forskningen handlar om utbildning och undervisning. Den bidrar till högre kvalitet i såväl förskola och skola som i lärarutbildning och är till nytta för yrkesverksamma lärare, övrig pedagogisk personal, lärarstudenter och skolväsendet i stort. Ett exempel kan vara en studie för att få fler elever att uppskatta ett specifikt skolämne. Ett mål för denna forskning kan då vara att skapa pedagogiska rekommendationer för lärare om hur de kan arbeta i sina klassrum. Ett annat exempel på utbildningsvetenskapligt centrerad pedagogisk forskning är det som kallas läroplansforskning. Den undersöker hur både läroplaner och den skolundervisning som bedrivs påverkas av politik, värderingar och uppfattningar om hur barn och elever bäst lär sig saker.